Hej och välkomna till Vem vill bli stenrik? I dagens program tävlar Anton! Och han möter Dusty. Men. Vad är det här? Men. Publikrekord! Men. Hur många sa du? Men. Två personer! Det är ditt rekord! Sitta samman. Vilken underbar publik. Här kommer första frågan. Rom har alltid varit ett populärt land, men när grundades romarriket? A. 635 före Kristus. B. 725 före Kristus. C. 753 före Kristus. Eller D. Ingen vet. Jag vet. Okej, Rasling, ge oss ett svar. Ingen vet. Till Anton. Jag har svarat på 753 före Kristus. Om det är okej för dig. Där till nästa fråga. Fick Rom sitt namn ifrån? A. Romulus. B. Remus. C. Dricka Rom. Eller D. Ett päron. Rom fick sitt namn från Romulus, som från början. Sedan blev det så här att... Och det slutliga svaret är Romulus. Okej, har du... A päron. Idiot. Båda hade fel. På bild, Anton är... Oh yeah. Jag bara skojar, Anton. Du behöver inte vara så seriös. Den slutliga frågan. Vad blir... XVLLL plus LXXX minus XLLL plus XXX. A. 115. B. 109. C. 241. Eller D. 59. Jag vet. 115. Har du inte något svar? 115. Båda har rätt. Jobbat. Det är bra jobbat. Men vad har vi här då? Vakter. Har du rest? Vänta, släpp mig! Nej!